mossa, mossa på er alla människobarnen. Nu ska vi läsa kapitel XXXVIII. Det blir alltså 10 plus 10 plus 10. Ni kommer ihåg att X betyder 10 på romerska. Och V betyder 5. Det blir alltså 30 och 5. Och så III. Det blir 1 plus 1 plus 1. Det blir 3. Så 5 plus 3 är 8. Kapitel 38. I fjälldalen. Det här handlar om Gorgoörnen. Långt uppe bland Lapplands fjäll låg ett gammalt örnnäste på en avsats som sköt ut från en brant bergvägg. Och det var förfärdigat av tallgrenar som var lagda i varvtals över varann. Under många år hade det blivit tillbyggt och förstärkt och låg nu på klipphyllan ett par meter brett och nära nog lika högt som en lappkåta. Klippväggen där örnnästet låg höjdes över en rätt stor dal som om sommaren var bebodd av en flock vildgäss. Denna dal var en förträfflig tillflyktsort för dem. Den var så undangömd mellan bergen att det inte var många som kände till den, inte en gång bland lapparna. Mitt i dalen låg en liten rund sjö där det fanns gott om föda för de små gässlingarna och på de tuviga sjöstränderna som var täckta av videbuskar och små förkrympta björkar. Där fanns de bästa häckplatser som gässen gärna kunde önska sig. I alla tider hade det bott örnar uppe på klippan och vildgäss nere i dalen. Varje år rövade örnarna bort några av dem, men aktade sig väl för att ta så många att vildgässen inte skulle våga bo kvar i dalen. Vildgässen å sin sida hade inte så liten nytta av örnarna. Rövare, det var det, men de höll andra rövare på avstånd. Ett par år före det, då Nils Holgersson drog omkring med vildgässen, stod den gamla förargåsen Akka från Kebnekaise en morgon på botten av fjälldalen och såg upp till örnnästet. Örnarna brukade dra ut på jakt en stund efter soluppgången. Under alla de somrar som Ackade bott i dalen hade hon varje morgon på detta sätt väntat på dess utfärd för att se att de skulle stanna i dalen och jaga där eller om de skulle flyga bort till andra jaktmarker. Hon behövde inte vänta länge förrän de båda ståtliga fåglarna lämnade klipphyllan. Sköna men fruktansvärda svävade de upp i luften. De ställde kosan neråt slättlandet och Akka uppgav en suck av lättnad. Den gamla förargåsen hade slutat att lägga ägg och föda upp ungar och brukade om somrarna fördriva tiden med att gå från ena gåsredet till den andra och ge råd om ruvning och skötsel av ungarna. Dessutom höll hon utkik inte bara efter örnarna utan också efter fjällrävar, ugglor och andra fiender som kunde tänkas hota vildgässen och deras ungar. Vid middagstiden började Akka på nytt spana efter örnarna. På samma sätt så hade hon gjort varje dag under alla de somrar som hon hade bott i dalen. Hon såg genast på deras flykt om de hade haft en god jakt. Och hon kände sig då trygg för dem som hörde henne till. Men denna dagen såg hon inte örnarna vända tillbaka. Jag måste ha blivit gammal och slö, tänkte hon, när hon hade väntat på dem en stund. Nu måste ju örnarna vara hemkomna för länge sedan. Hon såg uppåt bergväggen på eftermiddagen och väntade att få se örnarna på det vassa utsprånget där de brukar sitta och ta sig middagsvila. Och hon försökte att få syn på den på kvällen när de skulle bada i fjällsjön, men hon förfelade den på nytt. Återigen jämrade hon sig över att hon hade blivit så gammal. Hon var så van att örnarna skulle hålla till på berget ovanför henne att hon inte kunde tänka sig möjligheten av att de inte hade kommit tillbaka dit. Nästa morgon var Akka vaken i god tid för att spana efter örnarna, men inte heller då såg hon dem.
Däremot hörde hon i morgonstillheten ett skrik som ljöd både argt och jämmerligt och tycktes komma från örnnästet. Kan det verkligen vara något på tok där uppe hos örnarna, tänkte hon. Hon lyfte raskt och steg så högt att hon kunde se ner i örnboet. Där uppe såg hon varken honörn eller hanörn. I hela boet fanns inget annat än en halvnaken unge som låg och skrek efter mat. Akka sänkte sig långsamt och tvekande ner mot örnnästet. Det var en hemsk plats att komma till. Det märktes vad det var för ett rövarfölje som höll till där. I boet och på klipphyllan låg vitnande ben, lodiga fjädrar och skinnflikar, harhuvuden, fågelnäbbar och fjäderklädda ripfötter. Också örnungen som låg mitt i allt detta var motbjudande att skåda med sin stora gapande näbb, sin klumpiga dunklädda kropp och sina ofärdiga vingar där de blivande pennfjädrarna stack fram som taggar. Till sist övervann Akka sin motvilja och slog sig ner på bokkanten. Men hon såg sig på samma gång oroligt omkring åt alla håll, för hon väntade i varje ögonblick att de gamla örnarna skulle vända om hem. Det var då väl att det äntligen kommer någon, ropade örnungen. Skaffa genast hit mat åt mig. Nå, nå, ha inte så bråttom, sa Akka. Tala först om mig för mig vad far och mor håller till. Ja, den som visste det bara. De for sin väg igår morse och lämnade mig en fjällämmel att leva av medan de var borta. Du kan väl begripa att den är slut för länge sedan. Det är skamligt av mor att låta mig svälta på det här sättet. Akka började nu tro att de gamla örnarna verkligen hade blivit skjutna. Hon tänkte på att om hon lät örnungen svälta ihjäl skulle hon kanske slippa hela rövarföljet för all framtid. Men på samma gång bar det henne mycket emot att inte bistå en övergiven unge, för så vitt det var henne möjligt. Vad sitter du och stirrar efter, sa örnungen. Hörde du inte att jag vill ha mat? Akka bredde ut vingarna och sänkte sig till den lilla sjön nere på dalbotten. En stund efteråt kom hon åter till örnboet med en laxöring i näbben. Örnungen råkade i häftig vrede när hon la ner fisken framför honom. Tror du att jag kan äta sånt där, sa han och sköt fisken åt sidan och försökte hugga till Akka med näbben. Skaffa mig en ripa eller en lämmel, hör du. Då sträckte Akka fram huvudet och gav örnungen en duktigt nyp i nackskinnet. Jag ska säga dig, sa den gamla, att om jag ska skaffa dig mat får du vara nöjd med vad jag kan ge dig. Din far och mor är döda, så att av dem kan du inte få någon hjälp. Men vill du ligga här och svälta ihjäl medan du väntar på ripor och lämlar, så ska jag inte hindra dig. När Akka hade sagt detta for hon hastigt sin väg och visade sig inte i örnboet för en god stund efteråt. Örnungen hade ätit upp fisken och när hon la ner en till framför honom svalde han den genast. Fastän det syntes på honom att den föreföll honom mycket motbjudande. Akka fick ett drygt arbete. De gamla örnarna visade sig aldrig mer och hon måste ensam skaffa örnungen all den föda som han behövde. Hon gav honom fisk och grodor och han tycktes inte fara illa av den här kosten utan blev stor och kraftig. Han glömde snart sina föräldrar, örnarna, och trodde att Akka var hans riktiga mor. Akka å sin sida älskade honom som om han skulle ha varit hennes eget barn. Hon försökte ge honom en god uppfostran och vänja honom av med hans vildsinthet och övermod. När ett par veckor hade gått började Akka märka att den tiden nalkades då hon skulle byta fjädrar och bli ur stånd att flyga. På ett helt månvarv skulle hon inte kunna bära mat till örnungen och han skulle nödgas svälta ihjäl. Nu, Gorgo, sa Akka en dag till honom, kan jag inte mer komma till dig med fisk.
Det gäller nu om du vågar att komma ner till dalbottnen så att jag kan så att jag fortfarande kan skaffa dig mat. Du har att välja mellan att svälta ihjäl här uppe eller kasta dig ner till dalen. Men också detta kan kosta dig ditt liv. Utan ett ögonblicks betänkande steg örnungen upp på bokkanten. Vårdade sig knappast om att mäta avståndet ner till dalen med blickarna. Bredde ut sina små vingar och gav sig åstad. Han rullade runt i luften ett par gånger. Men gjorde ändå så pass bruk av vingarna att han kom ner till marken. Tämligen oskadd. Här nere kom Gorgo att tillbringa sin sommar i sällskap med de små gässlingarna och blev en god kamrat för dem. Eftersom han betraktade sig som en gåsunge sökte han leva på samma sätt som dem och när de sam ut i sjön gick han efter tills han var nära att drunkna. Det vållade honom mycket förödmjukelse och att han inte kunde lära sig simma. Och han gick till Akka och beklagade sig. Varför kan inte jag simma, jag som de andra, sa han. Du fick för krokiga klor och för stora tår medan du låg där uppe på klipphyllan, sa Akka. Men var inte ledsen för den skull. Det blir nog en bra fågel av dig i alla fall. Örnungens vingar blev snart så stora att de kunde bära honom. Men inte förrän på hösten, när gåsungarna fick lära sig att flyga, följde honom in att han kunde bruka dem till flykt. Det kom nu en stolt tid för honom, för i denna idrott blev han genast den förnämsta. Hans kamrater dröjde aldrig länge uppe i luften än de var tvungna, men han uppehöll sig där nästan hela dagen och övade sig i flygkonsten. Ännu hade han inte kommit underfund med att han var av ett annat släkte än gässen. Men han kunde inte undgå att lägga märke till en mängd saker som förvånade honom. Och han gjorde Akka ständiga frågor. Varför springer ripor och lämlar och gömmer sig när min skugga faller över fjället, frågade han. Inte visar de en sån skräck för de andra unggässen. Dina vingar blev förvuxna när du låg på klipphyllan, sa Akka. Det är detta som skrämmer de små kräken. Men var inte ledsen för den skull. Det blir nog en bra fågel av dig i alla fall. Sedan örnen väl kunde flyga lärde han sig själv att fiska och fånga grodor. Men snart började han grubbla också över detta. Hur kommer det sig att jag lever av fisk och grodor? Sa han. Det gör ju inte de andra unggässen. Det kommer sig därav att jag inte hade någon annan mat att ge dig när du låg uppe på klipphyllan, sa Akka. Men var inte ledsen för den skull. Det blir nog en bra fågel av dig i alla fall. När vildgässen före tog sin höstflyttning flög Gorgo med i deras flock. Alltjämt betraktade han sig som en av dem. Men luften var uppfylld av fåglar som var på färd mot södern och det blev stor uppståndelse bland dessa när Akka visade sig med en örn i följe. Vildgässens fylking omkretsades ständigt av svärmar av nyfikna som helt högt uttalade sin förvåning. Akka var de tiga men det var väl inte möjligt att binda så många yra tungor. Varför kallar de mig för en örn? Frågade Gorgo oupphärligen och blev allt mer och mer retad. Ser de inte att jag är en vildgås? Jag är ingen fågelätare som förtär mina likar. Hur vågar de ge mig ett så fult namn? En dag for de över en bondgård där många höns gick på sopbacken och plockade. En örn! En örn! Ropade hönsen och började springa för att söka skydd. Men Gorgo som alltid hade hört örnarna omtalas som vilda ogärningsmän kunde inte styra sin vrede. Han fällde samman vingarna, sköt ner till marken och slog klorna i en av hönorna. Jag ska lära dig att jag inte är en örn, ropade han räddgat och högg till henne med näbben. I detsamma hörde han Akka ropa på honom uppifrån luften och han höjde sig lydigt. Vildgåsen flög emot honom och började tukta honom. Vad har du dig för, ropade hon och högg till honom med näbben. Var det kanske din mening att riva ihjäl den stackars hönan? Du borde skämmas.
Men när örnen utan att göra motstånd tog emot tuktelsen av vildgåsen steg det upp en storm av gyckel och speord från de stora fågelskarorna som omgav dem. Örnen hörde detta och vände sig mot Akka med vreda blickar som om han hade velat anfalla henne. Men han ändrade hastigt sin avsikt, kastade sig med starka vingslag upp i luften, steg så högt att inte ett rop kunde nå honom och seglade omkring där uppe så länge som vildgässen såg honom. 3 dagar därefter visade han sig åter i vildgåsflocken. Jag vet nu vem jag är, sa han till Akka. Eftersom jag är en örn måste jag leva så som det anstår en örn. Men jag tycker att vi kan vara vänner i alla fall. Dig eller någon av de dina ska jag aldrig angripa. Men Akka hade satt sin stolthet i att det skulle lyckas henne att uppfostra en örn till en from och ofarlig fågel. Och hon kunde inte tåla att han ville leva efter sitt tycke. Tror du att jag vill vara vän med en fågelätare, sa hon. Lev så som jag har lärt dig att leva. Så ska du få följa med i min fylking som förut. De var båda stolta och oböjliga och ingen av dem ville ge vika. Det slutade så att Akka förbjöd örnen att visa sig i hennes närhet och hennes vrede mot honom var så stark att ingen vågade nämna hans namn i hennes närvaro. Sedan den tiden drog Gorgo kring landet ensam och skydd som alla storrövare. Han var ofta vid dystert lynne och säkerligen längtade han många gånger tillbaks till den tiden då han trodde sig vara en vildgås och lekte med de glada gässlingarna. Bland djuren hade han stort rykte för djärvhet. Det brukade säga att han inte fruktade någon utom sin fostermor Akka. De visste också att berätta om honom att han aldrig hade förgripit sig på en vildgås. I fångenskap. Gorgo, han var bara 3 år gammal och hade ännu inte tänkt på att skaffa sig hustru och bli bofast när han en dag blev fångad av en jägare och såld till Skansen. Där fanns redan förut ett par örnar. De hölls fångna i en bur som var uppförd av järnstänger och ståltråd. De stod ute i det fria och var så stora att man hade kunnat flytta dit ett par träd och lägga upp en rätt stor stenkummel där inne för att örnarna skulle känna sig hemmastadda. Men trots allt detta vantrivdes fåglarna. De satt nästan hela dagen orörliga på en och samma plats. Deras vackra mörka fjäderskrudar blev ruggiga och glanslösa. Och deras ögon stirrade under hopplös längtan ut i luften. Första veckan då Gorgo befann sig i fångenskap var han ännu vaken och livlig, men sedan började en tung dåsighet smyga sig över honom. Han blev sittande stilla på samma plats liksom de andra örnarna. Stirrade rätt framför sig utan att se något och visste inte mer hur dagarna gick. En morgon, då Gorgo satt i sin vanliga dvala, hörde han att någon kallade på honom nerifrån marken. Han var så dåsig att han knappt orkade göra sig mödan att sänka blicken. Vem är det som ropar på mig, frågade han. Men Gorgo, känner du inte igen mig? Det är Tummetott som brukade flyga omkring med vildgässen. Är Akka också fången, frågade Gorgo i en ton som att han sökte reda tankarna efter en lång sömn. Nej. Akka och den vita gåskaren och hela flocken är nog välbehållna uppe vid Lappland vid det här laget, sa pojken. Det är bara jag som är fången här. Medan pojken talade såg han att Gorgo vände bort blickarna och började stirra rätt ut i luften på samma sätt som förut. Kungsörn, ropade pojken. Jag har inte glömt att du en gång bar mig tillbaka till vildgässen. Och att du sparade den vita gåskarens liv. Säg om jag på något sätt kan bistå dig. Gorgo lyfte knappt huvudet. Stör mig inte, Tummetott, sa han. Jag sitter och drömmer att jag svävar fri omkring högt upp i luften. Jag vill inte vara vaken.
Du måste röra på dig och titta på det som händer omkring dig, förmanade pojken. Eljest kommer du snart att se lika eländig ut som de andra örnarna. Jag önskar att jag vore som dem. De är så borta i sina drömmar att ingenting mer kan störa dem, sa örnen. När natten kom och alla örnarna sov hördes ett lätt skrapande i ståltrådsnätet som täckte taket av deras bur. De två gamla och förslöade fångarna lät sig inte störas av bullret, men Gorgo vaknade. Vem där? Vem är det som rör sig uppe på taket? Frågade han. Det är Tummetott, Gorgo, svarade pojken. Jag sitter här och filar av ståltråden för att du ska kunna flyga din väg. Örnen lyfte huvudet och såg i den ljusa natten hur pojken satt och filade på ståltrådsnätet som var spänt över buren. Han kände ett ögonblicks hopp, men så tog modlösheten överhand. Jag är en stor fågel, Tummetott, sa han. Hur ska du kunna fila av så många trådar att jag kan komma ut? Det är bättre att du slutar med detta och låter mig vara i fred. Sov du och bry dig inte om mig, svarade pojken. Jag blir inte färdig i natt och inte i morgonnatt heller. Men jag ska ändå försöka befria dig, för här blir du alldeles förstörd. Gorgo försjönk i sömn, men när han vaknade nästa morgon såg han genast att en mängd trådar hade blivit avfilade. Den dagen kände han sig inte så dålig som de föregående. Han slog ut med vingarna och hoppade omkring på trädgrenarna för att få styrheten ur ledarna. En tidig morgon, just när den första gryningstimmen tändes på himlen, väckte Tummetott örnen. Försök nu, Gorgo, sa han. Örnen såg upp. Pojken hade verkligen filat av så många trådar att det nu fanns ett stort hål i ståltrådsnätet. Gorgo rörde vingarna och kastade sig dit upp. Ett par gånger misslyckades han och föll tillbaka ner i buren, men till sist kom han lyckligen ut i det fria. Han steg med stolt flykt upp till skyarna. Den lille Tummetott som satt och såg efter honom med en vemodig min och önskade att någon måtte komma och att också ge honom hans frihet. Pojken var nu hemmastad på Skansen. Han hade blivit bekant med alla de djur som fanns där och hade fått så många vänner ibland dem. Och han hade måste erkänna att det fanns så mycket att se och ta lärdom av att han inte hade haft svårt att få tiden att gå. Men nog drog hans tankar alla dagar med stor längtan till Mårten Gåskarl och de andra reskamraterna. Vore jag inte bunden av mitt löfte, tänkte han, då skulle jag väl finna en fågel som bar mig till dem. Det kan tyckas märkvärdigt att Clement Larsson inte hade återgett pojken friheten. Men man må komma ihåg hur yr i huvudet den lille spelmannen hade varit när han lämnade Skansen. Den morgonen då han skulle resa hade han likvisst tänkt på att sätta ut pysslingens mat i en blå skål, men till all olycka hade han inte kunnat finna någon. Så hade allt skansfolket, lappar, dalkullor, byggnadsarbetare och trädgårdsmästare kommit för att bjuda honom farväl, och han hade inte hunnit att skaffa den blå skålen. Det led mot avresan, och till sist hade han inte sett någon annan utväg än att be lappgubben om hjälp. Det är så att en av småfolket bor här på Skansen, sa Clement, och jag brukar ge honom lite mat var morgon. Vill du göra mig den tjänsten att ta de här slantarna och köpa en blå skål för dem och sätta ut den imorgon med lite gröt och mjölk under trappan till Bollnäs stugan? Samegubben såg förvånad ut, men det var inte tid för Clement att förklara saken närmare för att han måste ge sig av till stationen. Samen hade också mycket riktigt gått ner till Djurgårdsstaden för att köpa skålen. Men när han inte såg någon blå som han fann passande köpte han en vit. Och i den vita satte han samvetsgrant ut mat varje morgon. På detta sättet hade pojken inte blivit löst från löftet. Han visste att Clement var borta, men själv hade han inte fått lov att resa. Den natten längtade pojken mer än vanligt efter friheten, och detta berodde på att det nu hade blivit vår och sommar på allvar.
Han hade allt haft det svårt med köld och ruskväder många gånger under resan. Och när han först kom till Skansen hade han tänkt att det kanske var väl att han måste avbryta färden, för han hade rent av fått frysa ihjäl om han hade kommit upp till Lappland i maj månad. Men nu hade det blivit varmt, marken stod grön, björkar och popplar var klädda av sidenskiftande blad, körsbärsträden, ja alla möjliga fruktträd stod fulla av blommor. Bärbuskarna hade redan småkart på kvistarna. Ekarna vecklade med stor försiktighet ut sina blad. Ärter, kål och bönor grönskade på Skansens kryddängar. Nu måste det vara varmt och vackert också uppe i Lappland, tänkte pojken. Jag skulle allt vilja sitta på Mårten Gåskars rygg en sån här vacker morgon. Det vore ljuvligt att få rida omkring i varm och stilla luft och se ner på marken, sådan som den nu ligger pyntad och prydd med grönt gräs och fagra blomster. Detta satt han och tänkte, då örnen helt tvärt sköt ner ur luften och kom och satte sig bredvid honom på burens tak. Jag ville pröva mina vingar för att se om de ännu duger till något, sa Gorgo. Du trodde väl inte att jag ämnade lämna dig kvar i fångenskapen? Sätt dig nu upp på min rygg så ska jag föra dig tillbaks till dina reskamrater. Det är omöjligt, sa pojken. Jag har gett mitt ord på att stanna här tills jag blir frigiven. Vad pratar du för dumheter, sa Gorgo. Först har de fört hit dig mot din vilja och sedan har de tvingat dig att lova att stanna här. Du kan väl begripa att ett sådant där löfte behöver man inte hålla. Jo, det är allt tvungen till ändå, sa pojken. Du ska ha tack för välmeningen, men du kan inte hjälpa mig. Kan jag inte, sa Gorgo. Det ska du snart få se. Och i detsamma fattade han om Nils Holgersson med sin stora fot, höjde sig med honom upp i himlens sky och försvann i riktning norrut. Mossa, mossa på er alla människor på arnen. Då går vi och lägger oss kanske och lyssnar på en ny saga imorgon, eller fortsättningen på den här sagan. Hur kommer det att gå för Tummetott att åka med en örn upp till Lappland, och kommer de att hitta gässen? Det är frågan. Kommer han att få hitta sin vitgås Tummetott?